välkomna till oss på Djursholms veterinärklinik. Idag tänkte jag visa er hur jag klipper klor. Tanken är att ni ska känna där hemma att det inte är så farligt. Det är enkelt, snabbt och enkelt utan risk för att klippa i pulpan. Vi ska gå bort till en patient som vi har sövd. Så vi kan visa ordentligt exakt hur vi gör. Jag ska lära er alla mina tips. Och hoppas att ni kommer att gilla det. Det är viktigt att ha en bra klotång. Det är några saker som jag tycker att man ska tänka på. Den ska vara skön att hålla i handen så att man känner att man har bra kontroll. Sen vill man också att den ska vara ordentligt vass så att den skär av klon, inte krossar den eller trycker ihop den. Det här är de som vi brukar använda. Den rosa är från Buster. Det som är extra bra med den är att den är skön att hålla i handen. Det är lätt att kunna liksom finjustera när man klipper klorna. Och när den är ny så är den fin och vass. Den med rött på, den kommer från Miller. Det är en väldigt populär klotång. Den är supervass. Vilket gör att det blir väldigt lätt att klippa fina små skär. Den är dock lite svårare att hålla i handen tycker jag. Det är lite obekvämare. Men den slår Buster-klotången när det gäller vasshet. Så där, då är vi redo att börja klippa klorna. Det första vi gör är att vi ser till att vi får bort håret ordentligt. Då brukar jag göra så att jag tar fingret så, trycker bak håret. Det man gör allra först är att man tar bort den här lilla plattan. Den är bara i vägen. Nu ska vi börja klippa. Då börjar vi klippa av toppen. Vi vill klippa ungefär max 0,5 mm per klipp. Då tar vi toppen. Sen klipper vi sida till sida. Då brukar jag ha först ovanför, sen under. Det vi letar efter nu är här i mitten, så vill vi se ett månformat område som är lite glansigt. Här börjar den snart komma. Den är lite svart på den här hunden. Den kommer ha olika färger beroende på vilken klofärg hunden har. Här har vi den. När den har kommit, då är vi precis framför pulpan. Nu är det dags att sluta klippa. Sen fortsätter vi klippa resten av klorna. Vi börjar med toppen. Sen klipper vi sida sida tills dess att vi ser det här området. Här har vi det. Lite grått på den här klon. Och så fortsätter vi. Ett tips om man tycker att det är svårt att veta hur mycket man ska klippa på djupet. Sätt fingret bakom. Då kan du ta stöd med klotången mot fingret. Då kommer du inte för djupt. Jag som har klippt klor länge. Gör så ibland om det är en sprattlig hund. Nu börjar det komma där i halvmånen. Klipper man ordentligt på sidorna så kan man klippa ganska djupt utan att komma in i pulpan. Det är lite svårt att se på den här klonen. Vi har kommit tillräckligt djupt. Så där. Då var vi klara. Då hade vi klippt klart klona. Jag hoppas att ni tyckte att videon var bra och att det var hjälpsamt. Ungefär ofta ska man klippa klor. Kommer man till oss på klinik eller om man går till en hundtrim eller en djuraffär eller något sånt, då skulle jag säga minst en gång i månaden om man inte har en hund som sliter sina klor väldigt mycket. Klipper man själv hemma så är det bäst att klippa ganska ofta, ungefär en gång i veckan. Tycker man att det är lite obehagligt, då är det bättre att klippa bara toppen. För då är ju risken jätteliten att man kommer in i pulpan. Om du gillar den här videon, ge oss gärna tummen upp och prenumerera på kanalen för att se till att du inte missar några av våra klipp som vi ska lägga upp. Vi skulle hemskt gärna även vilja ha lite förslag på vad ni vill se. Vill ni se en vlogg eller vill ni se olika typer av instruktionsvideos?
eller kanske få följa med på ett veterinärbesök. Skriv i kommentarsfältet där nere så läser jag och så får vi se vad vi gör här i framtiden. Tanken är att vi ska försöka lägga ut en video kanske en gång i veckan eller något sånt. Ha det så bra!